Ska det ta 2 dagar för dig att svara på detta? Jag betalar dig fan 800 spänn i månaden. Okej, hej och välkommen till denna video. Idag så ska jag gå igenom lite grann om vad jag tycker om coacher och vad jag tycker kännetecknar en dålig coach. Så många av er som möjligt bara kan slippa det. Liksom bara liksom slippa gå igenom hela den tunga processen liksom. För jag har gått igenom en tung process med en coach som jag tycker är riktigt dålig. Och jag kommer ta upp några punkter här som kommer från erfarenheter då. Först och främst, detta är min åsikt. Detta är vad jag tycker. Okej? Punkt nummer 1. Den vanligaste. Svartid. Hur lång tid tar din coach på sig att svara? Och där kan man ha olika krav, olika standarder, eller hur? Jag personligen ser ingen anledning varför det ska ta mer än 2 dagar för en coach att svara dig, okej? Om det inte är på semester eller över en helg. Det ska inte ta mer än 2 dagar för din coach att svara, och helst ska den svara samma dag. Och visst är klockan mer sent på kvällen, ja, då kanske du får vänta till nästa dag. Men generellt sett så ska en coach svara snabbt. Okej? Och ifall en coach svarar 2 dagar sent en gång, så betyder det inte att, oj shit, en dålig coach. Men du kanske ringer en liten klocka där. Fan, ska det ta 2 dagar för dig att svara på detta? Jag betalar dig fan 800 spänn i månaden. Så jag personligen har haft erfarenhet med att det tog en vecka, sen tog det 1,5 vecka. Och sen så helt plötsligt nästa gång så svarar han direkt, och sen så tog det 3 veckor. Alltså, ni fattar, det är liksom löjligt jävla dålig svarstid. Samtidigt som man hade 2 eller 3 andra fucking atleter, inte mer än så. Det är skandalöst, okej? Så, svartid. Jag tycker att inom 24 timmar är rimligt. Och om det är så att du går in och liksom bestämmer dig för att anställa Chris Acido. Gissa vad, då är du inte hans förstahandsval. Det betyder att Chris Acido är en dålig coach. Men du måste bara acceptera att du är inte viktig för honom. Okej? Okay? Tyvärr, du är långt nere. Du ska inte tro att du ska få Chris Acidos hjälp på samma sätt som toppatleterna liksom. När du bara är en random fucking kille i Sverige, eller hur, som lyfter. Som tror att du har jättestort potential, som vi alla tror, eller hur. Men egentligen så vet vi inte. Så... hitta en coach som är på rätt nivå. Tror inte att du kan anställa någon som är långt över dig och tror att du ska få hans uppmärksamhet, okej? Okay? Eller hons uppmärksamhet. Hons? Hennes. Hennes uppmärksamhet. Mannen låter som att det växte upp i villa, okej? Okay? Det är lite halvortens språk, såhär, men... Okej, okay, nästa punkt. Extremt jävla viktig för mig. Den har jag en stark åsikt om, okej? Okay? Lyfter din coach upp dig eller sänker din coach ner dig? Okej? Okay? Du vill ha en coach som lyfter upp dig. Du vill ha en coach som försöker lyfta upp dig så långt det bara går. Du vill inte ha en coach som fucking sabbar ditt självförtroende, okej? Okay? Och visst, många av er kids där ute kanske egentligen hade behövt jordas lite grann till att inse att du är inte fucking bäst i världen, okej? Okay? Men generellt sett så ska de lyfta upp dig. Okej? Okay? Så till exempel, om jag ska tänka lite erfarenheter här. Min coach som jag hade inför min första tävling, han såg hela tiden till att försöka plocka ner mig till att inse att han försökte plocka ner mig i att jag hade bättre självförtroende än vad han tyckte att min fysik hade. Eller hur? Samtidigt som han bedömde det på riktigt fattig kvalitet, incheckningsvideos, det sämsta ljus, morgonfrilla, allting. Han säger, alltså, jag tyckte att han plockade ner mig väldigt mycket och att han hela tiden skulle sänka mitt självförtroende. Och Det är också en sån löjlig sak att det har med avundsjuka att göra. Alla har inte självförtroende. Jag förtjänade att ha självförtroende jag hade. Nej, definitivt inte, okej? Okay? Men det var inte det handlade om för honom. För honom handlade det om att det störde honom och han försökte plocka ner mig. Så, om jag säger Anders till exempel, han lyfter upp mig hela tiden, okej? Okay? Men han är smart också. Han fattar att vanliga komplimanger funkar inte på mig. Däremot så kan inte Anders lyfta upp mig hur mycket som helst. För att, som jag sagt tidigare, så har jag lite bättre självförtroende än vad jag faktiskt har presterat. Så, men i alla fall, om din coach inte hjälper dig att lyfta upp dig, ifall din coach inte, om du kommer 2 på en tävling och det var jämnt mellan dig och 1, då ska din coach säga 100% att du hade det, okej? Okay? Din coach är partisk och vill att du ska vinna. Okej, okay, boom, lyhörd. En lyhörd coach är bland det bästa du kan ha, okej? Okay? Det täcker så jävla mycket, det besparar dig så jävla mycket
onödigt jobb när din coach kan på något sätt bara fatta och göra så att det funkar. Eller hur? Och en coach som min coach Anders, han är väldigt lyhörd. Och jag vet inte hur många gånger jag ser på typ Instagram hans atleter skriva: jag minns den gången Anders sa detta till mig och det bara vände min värld upp och ner. Eller hur? Och så läser jag citat och det är inget speciellt citat. Men jag bara förstod att Anders var lyhörd och förstod den personen och visste vad den personen behövde höra. Och det är sådana saker man får fördel med när man har riktigt bra och lyhörd coach. Det finns de som inte är lyhörda alls, så det är mycket jobbigare. Men i alla fall en lyhörd coach kan vet vad du behöver höra. Om det är en riktigt duktig coach. Till exempel Anders sa till mig någon gång att jag får vara hård mot mig själv, men jag får inte vara elak mot mig. Och det, när han sa det var det som en så här fucking pil mitt hjärta. För jag insåg att jag mobbat mig själv hela tiden, helt i onödan. Jag kan vara hård mot mig själv utan att vara elak. Och det är en sån sak som Anders kunde plocka fram för att han är lyhörd. Så jag skulle säga att lyhörd kanske inte är det normalaste. Att man har en coach som är jättelyhörd. Men en kvalitet som åker upp och ner på spektrumet med hur bra coach du har. Att en bättre coach är mer lyhörd. Och det är någonting som en bra coach alltid kommer med sig. Lyhördhet är ju inte bara genom vad du säger eller vad du gör, det är också via synen, alltså vad man ser och upplever. Ja, men precis. Mm. Alltså att man kan plocka upp saker, coachen kan plocka upp saker som du kanske inte ens säger. Mm. Eller många gånger just de saker som du väljer att inte ens säga. Men genom att bara titta på det här skulle han kunna plocka ut liksom, men du ser inte så pigg ut eller du, ja. Ja. Alltså sådana saker. Ja. Så! Det är dagens punkt jag gick igenom. Jag hoppas du uppskattar detta. Jag hoppas att du slipper detta. Så att du kan gå rakt till en bra coach. Jag coachar om du är intresserad. Men jag ska inte säga någonting för att jag har för lite erfarenhet för att säga att jag är en bra eller en dålig coach. Eller hur? Jag kan bara säga att jag producerar grymma resultat med min bror. Jag har för lite erfarenhet för att säga att jag är en grym coach. Jag behöver mer som backar mig. Men jag tror att jag vet vad jag snackar om. Jag tror jag fucking vet hur man bygger muskler, okej? Okay? Så om du vill ha mig som coach så kan du höra av dig. Annars så finns det många coacher jag rekommenderar. Martin Tröve i Malmö. Fredrik Bosson är också en sån här legendarisk coach i Sverige. Riktigt bra. Anders Lundgren, det är min coach. Han, jag tycker är bäst uppenbarligen. Kalle Bolund. Bolund, ja. Han stora, starka jäveln. Det finns många vettiga coacher. Jonathan Fogelberg. Jonathan Fogelberg, ja, om man har tid över. Ja. Men det finns många bra coacher där ute. Och om du undrar om en coach eller så kan du skriva till mig och kolla vad jag tycker. Om jag vet någonting, det kan ändå tydligen veta vem personen är. Men om det är en person jag råkar veta vem det är så kan jag säga vad jag tycker om du skriver till mig. Mm. Du, jag måste bara säga, din titel borde kanske vara en bra coach istället. För det är det vi betonar mycket av nu. Ja, men det är sista punkten. Ja. Fast i och för sig, det här är saker som gäller både och. Ja, eller hur? Så det kanske är bättre att skriva bra coach. Men det gör när det står ju här, bra coach. Dålig coach, han är bra coach här uppe. Jaha, eller så, klipper du in det sen. Klipper in det. Jag och mannen så redigerar, vi har kontakt. Nej, tack för att du tittade på videon. I'm out. Mannen gillar videon, okej? Okay?